liten. Vi ber er förbisittande skjuta med säkerhetsbältena har släckt och planet står helt stilla. Var försiktiga när ni öppnar taken ovanför era sittplatser och kontra att ni inte glömmer några personliga tillbehörigheter ombord. Vi påminner om att rökförbudet gäller tills att ni kommit in i tillåten rökzon. Då återstår det bara för oss här på Europa, kapten Miguel Pilar och hans besättning att tacka för idag. Vi hoppas ni har fått en trevlig start på en semester och önskar att ni får en skön och riktigt rolig vistelse. Vi ser fram emot att få hälsa jättevälkomna ombord igen när ni ska resa hem. Tack och på detsamma. Buss för också.